På P4 eller på P3. När Petra sökte ett arbete fick hon göra ett test med 40 frågor. Petra svarade rätt på 80% av frågorna. Hur många rätt hade Petra på testet? Så har vi hela andelen delen. Vi tittar. Hela är hur många frågor är det? Det är 40 frågor. Av 40 stycken. Andelen är 80%. Petra svarade rätt på 80%. Det är 0,8 eller 80 hundradelar. Delen måste vara enligt här. Delen är lika med hela. 40 multiplicerar 0,8. Så alltså 40 multiplicerar med 8 är 320. Men vi har en decimal så har vi 32 stycken rätt svar fick han då. Hon. Det finns annat sätt. 100% motsvarar 40 stycken, 40 frågor. 10% naturligtvis. Motsvarar eller 20% kanske, det kan vi också ha. Men 10% först, motsvarar 40 dividerat med 10 där, så har vi 0,4. Så har vi 80% motsvarar 0,4 multiplicerat med 80. Så får vi också 32 frågor som var rätta. Andra kan göra på det här sättet, 100%. Motsvarar 40 stycken. Så har vi 80% motsvarar, det vet de inte. Så x dividerat med 40 är lika med 80 dividerat med 100. Så har vi x är lika med, multiplicerar vi båda led med 40, med 40. Så har vi 1, så 8 gånger 4 är 32. Med 2 nollor, vidare med 100, så ser ni att det blir 32 stycken också. Det är olika.